Okej, vi har kollat på berättelsen som fortsätter i kapitel 2 och nu ska vi titta på regler och gör detta nu. Jag läser innantill. Färdigheter och att levla, avsnitt 3.3 i reglerna om man vill läsa massa detaljer. När en äventyrare gör slag med en färdighet har en chans att levla och öka färdighetens värde ett steg. Det sker om tärningarna visar en triss som är högre än nuvarande färdighetsvärde. När äventyraren levlar kryssar spelaren i nästa lediga ruta för färdigheter på karaktärsbladet efter att slaget slutförs. I vissa lägen får spelare slå många tärningar på en gång och har då högre chans att slå en triss eller mer som är tillräckligt hög och därmed levla. Okej. En äventyrare som slår ett triss vid förflyttningsslaget får levla i en valfri färdighet så länge trissen är högre än nuvarande färdighetsvärde. Detta motsvarar att äventyren tränat på färdigheten föregående kväll. Skulle spelaren slå fler än tre tärningar vid förflyttning räknas enda spelarens egna tre tärningar i det här avseendet. Okej, så vi har de här färdigheterna som finns på karaktärsbladet. 6 stycken om jag räknar rätt. Om jag försöker smyga och slår en triss, nu blev det inte en triss, men hade det blivit en triss som är högre än 2 så levlar jag och får sätta ett kryss här alltså. Det blir bättre på att smyga. Det är inte så illa. Okej. Avståndsvapen är en ny regel som kommer här. Avsnitt 3.1 i reglerna. Innan närstrid har alla äventyrare på rutan möjlighet att använda ett avståndsvapen. Spelaren slår då 3T6 plus avståndsvapen och läser av på kortet vad effekten blir. Varje äventyrare kan bara använda ett avståndsvapen per strid och resultaten av äventyrens avståndsvapen läggs samman. Äventyrares avståndsvapen läggs samman innan första närstriden. Äventyrare som använder avståndsvapen kan inte försöka fly från striden. Okej, så det finns avståndsvapen som man kan använda. Spännande. Gör detta nu. Alla äventyrare återställer kroppspoäng och magipoäng. Okej, så hade man förlorat det så får man tillbaka. Skönt. Upp till 4 då som är max. Varje äventyrare får ett avståndsvapen med kostnad 2 från förmånskorten för kapitel 2. Tar dessa slut får återstående äventyrare avståndsvapen med kostnad 3. Tar även dessa slut får återstående äventyrare 2 fluxkristaller istället. Spelarna avgör sinsemellan i vilken ordning de väljer avståndsvapen. Okej, då börjar vi med det. Vi tittar på, ska vi se, här har vi föremål för kapitel 2. Oj, det var många föremål. Här har vi 3 stycken magiska föremål. Ska vi hitta avståndsvapen? Här har vi en liten albåge, avståndsvapen med kostnad 2. Det får en spelare här. Stor albåge, den kostar för mycket. Lång båge kostar för mycket. Oj, kolla vilka vapen det finns. Ett dubbelstridslag. Kort båge, kostnad 2. Från någon här. Sen var det inga fler med kostnad 2. Men här har vi en med kostnad 3. En pilbåge, den får spelaren längst bort. Okej, då har vi gjort den. Går vi till nästa. Varje äventyrare får slå 9 tärningar för att försöka levla i avståndsvapen. Okej, vi skulle lägga resten av kvällen på att träna avståndsvapen. Nu får första spelaren här borta. Lånar alla de andra spelare tärningarna och slår 9 tärningar för att försöka levla i avståndsvapen. Nu ska vi se. Har vi någon triss här? Nope. Sorry, ingen levling för första spelaren. Andra spelaren tar och försöker levla. Har vi någon triss här? Triss i 2 år. Räcker triss i 2 år? Vi kan kolla. Avståndsvapen har hon redan 2 i. Men det ska vara högre än det man har slagit. Eller färdighetsvärdet för att kunna levla. Så det blir ingen levling för den här heller. Ajajaj, det går inte så bra för de här spelarna. Sista spelaren fattar 9 tärningar och slår någonting. Ja, kolla! Leveling. Och leveling här också, 4. Ja, då tar man sin... Tar man en penna. Här har vi tredje spelarens kort och kryssar i avståndsvapen. 3. Det blir man ju glad av. Det är kanske extra bra för den här spelaren har ett svårare, lite mer svåranvänt avståndsvapen som var den här pilbågen som kostade 3. All right. Då har vi gjort den. Gör detta nu. Nästa steg. Staden blir tillgänglig på spelplanen. Här. Då, i den bästa världen så lägger man på en bricka. Liksom, så att
spelplanen växer. Här är staden med det magiska universitetet mitt i. Sen ska vi blanda in alla kort för kapitel 2 i respektive högar. Okej, här har vi en kort för fälten. Vi blandar in det någonstans. Massor av föremålskort som vi blandar in. Blanda. Oj, det var mycket kort för kullarna också. Magiska föremål tar vi och blandar in. 3 stycken nya. Man kan ju misstänka att det var avståndsvapen. Men inte bara faktiskt. Ja, vi får se. Kullarna tar vi och blandar in här. Oj, va? Nej, det är inte bara kullarna förresten. Men det är en del kort för kullarna som vi blandar in. Sen kommer kort för staden också. Är det bara staden? Ja, det är bara staden. Ungefär här så känner man att man vill ha hållare för äventyrskorten, men det ska vi fixa snart. Till nästa video tror jag. Där! Sen fortsätter inte alls äventyret. Lägg tillbaka kapitel 1-kortet till sitt kuvert. Det här uppdraget som vi hade, det är klart. Ge kapitel 2-kortet till någon av äventyrarna. Kapitel 3 börjar när alla äventyrer nått magiska universitetet. Här har vi, där ska stå kapitel 2, men står episod 2. Här står det att alla äventyrer ska ta sig till magiska universitetet. Då börjar episod 3. Och sen ett litet citat. Det här är tillräckligt allvarligt för att meddela magiska universitetet. Ikväll skriver jag ett brev som ni ska lämna till ärkekanslern. Det får den här spelaren göra. Det är uppdraget. Så, sen är vi redo att fortsätta äventyret. Vad kul. Ses i en annan video.